God morgon på er alla glada och välkomna tillbaka till Bluebell Legacy igen och episod 2 av säsong 6. Nu stundar universitetet. Ja, här springer våran James skräckslagen för någonting som sker i mörkret. Men jag har fått reda på att man kan se efter hur det har gått. Genom att öppna det här lilla brevet som James... Men James, kom tillbaka! Det är inte så farligt. Vi kan ju låtsas att han är nervös för resultatet. Han fick inte sitt stipendium. Men titta, han har fått brev från universiteten. Både från Brightchester och Foxbury tror jag att den hette. Ja, titta, nu blev han väl glad. Så, nu, nej, men... Nu måste du skriva in dig. Ja, det är ju så här. Att jag har ju inte spelat med något sim. Någon sim på något universitet. Så jag läser på lite grann här nu. Vad står det om de här olika universiteten? Ja, på Foxbury, det här röda. Då kan man välja matlagning. Och det tycker ju James är kul. Och så står det att man måste gå i... Man måste läsa 12 ämnen innan man tar examen. Och varje termin är en simvecka. Och här kunde man välja lite till saker att studera såna här extra aktiviteter. Och då... Så valde jag macaroons, alltså bakning. Och allt annat handlade om matlagning. Och så valde jag att han ska bo på campus. I Tivoli Towers. Ja, det får han göra helt enkelt. För jag har aldrig gjort det. Så det blir ju skoj. Om ni ser att jag gör galet nu. Och här ska han betala då massa pengar för att han ska få börja. Men det var inte så farligt som jag trodde faktiskt. Det tyckte jag inte var så fasligt dyrt. Och så kunde man välja om man tar det om mamma och pappa betalar. Eller om man ska ta ett studielån. En mamma och pappa betalar, de är så stolta. Det var inte så mycket pengar. De ger ju honom minst mer än 10 gånger mer pengar att ta med sig till universitetet. Så att ja, vi får se. Kan man välja något extra jobb eller... Puff, säger vi bara. Och här står han nu. I Tivoli Towers, eller Tivoli Towers, eller någonting heter det. Och så tittar man här. Aha, okej, det var 3 andra på den här våningen också. Ska man se om man hittar någon säng som är ledig då. Nej, den där sängen tillhörde någon snubbe som går här. Den mörkhåriga. Det är någon mer säng som är upptagen. Ja, den där var upptagen. Eller? Ja, men välj den där sängen då. Så delar du rum med en person till. Och då kan vi... Hon, den där blonda tjejen, hon var tydligen också helt ny. Hon hade inte fått någon säng ännu. Men det kunde vi tilldela henne. Och så är det badrum där uppe till höger. Och ett allrum här i mitten. Ja, nu är det ju roligt att lära känna nya personer. När man har kommit till universitetet. Men som sagt, ge mig tips gott folk. Vad är det man ska göra här? Jag menar, vart kan de äta någonstans? Här säljer vi av lite grejer så han får lite mer pengar. Men vart går studenterna när de ska äta någonting? Måste man så här trycka på travel på telefonen och gå till någon restaurang? Eller hur funkar det här? Någon gång för mycket länge sedan så byggde jag om en av de här stora byggnaderna i Brightchester. Och så någon gång har jag byggt något litet hus där som man kunde bo i. Men det här är också någon värld där studenterna får inte ha en riktig spis, har jag förstått. För då kan det börja brinna. Varför skulle inte ungdomar kunna
eller unga vuxna kunna laga mat? Jag menar speciellt eftersom det finns ett program eller en linje eller vad man nu ska säga där man faktiskt kan utbilda sig inom matlagning. Ja, lite konstigt är det. Ja, vad gör du inne i hans rum då? Ja, hon återlämnade en bok. Här vore det nog rätt så bra om du skulle ha stoppat en dator i din katalog. Det var ju så att det stod ju det. Packa på dig allting som du vill ha med dig nu. Basic needs, alltså vanliga basgrejer, kommer att finnas på universitetet. Men allt annat som du vill ha med dig, ta och packa ner det i din lilla katalog. Ja, men det struntade jag i. Ja, det var ju dumt. Där skulle man ju kanske ha plockat ner lite av hans statyer som han har samlat på och sådana saker kanske. För att ha med sig lite egna saker till universitetet. Men nu är han i alla fall duktig, våran James. Och sitter och läser på lite läxor. Nej James. Du behöver inte lägga din läxa på golvet. Nej, det där är inte ditt rum, James. Nej, oj, ursäkta mig, jag gick fel. Oj, ursäkta mig, jag gick fel. Jag vet inte vad det är han håller på med nu, James. Ja, men nu är du rätt, gubben. Hallå? Nej, men James, det var ju den där sängen med blå och svart randigt som du... Men nej, du ska inte vara i det här sovrummet, James. Ja, och hungrig är du också. Och jag har ingen aning om hur jag ska ge dig någonting att käka. Ja, men vet du vad? Vi löser det imorgon. Gå och lägg dig nu, James, så att du kan sova lite. Så ska jag ta och försöka fnula ut det här. Men ja, gott folk. Det här var dagens avsnitt av Bluebell. Nu har han alltså börjat universitetet, våran James. Ha det gott, hej.